Hallå allesammans, välkomna till en ny video på Fotbollssnack, och idag ska jag tippa Champions Leagues kvartfinaler, men även semifinalerna och finalen, då vi vet då hur trädet kommer att se ut och allt är lottat. Men innan vi börjar videon vill jag bara påminna er om att i förra videon då tippar Allsvenskan 2021, så jag och Simon gjort en giveaway på en allsvensk matchtröja. Missa inte chansen då att delta där. Och chansen då att vinna en matchtröja. Länken kommer vara i beskrivningen, så om ni vill ta en titt innan eller efter den här videon så hittar ni länken där. Den första kvartsfinalen är då Manchester City mot Borussia Dortmund. Och sedan den andra kvartsfinalen är då Bayern München mot Paris Saint-Germain. Sedan har vi Porto mot Chelsea. Och till slut då har vi Real Madrid mot Liverpool. Semifinalerna kommer vara så att då kvartsfinal 1 och 2 kommer att hamna i semifinal 1. Och kvartsfinal 3 och 4 kommer hamna i semifinal 2. Så i semifinal 1 blir det antingen då Manchester City eller Borussia Dortmund som möter Bayern München eller Paris Saint-Germain. Och så i semifinal 2 så kommer det antingen vara Porto eller Chelsea som möter Real Madrid eller Liverpool. Och då tänker jag att vi kör igång direkt, och vi börjar då med den första kvartsfinalen då mellan Manchester City och Borussia Dortmund. Borussia Dortmund tog sig till slut vidare mot Sevilla. Jag hade ju tippat att det skulle bli väldigt jämnt, och det blev det också. Borussia Dortmund hade ju svårt att döda dubbelmötet och släppte gång på gång in Sevilla igen. Men de lyckades lösa det mycket tack vare Erling Braut Haaland då, som är den stora hjälten i Borussia Dortmund. Det finns mycket kvalitet i Dortmund, men det är ju ett extremt ojämnt lag. Och jag tror att tyvärr då för deras del kommer de inte ta sig vidare framför Manchester City. Manchester City har ju underpresterat i Champions League under Pep Guardiola, och de är ju definitivt inte nöjda med att ha åkt ut så tidigt i turneringen som de ofta har gjort då. Och det har ju varit flera gånger just här då i kvartsfinalen för Manchester Citys del. Men denna gången tror jag de tar sig vidare till semifinal i alla fall. För att det är ett stabilt Manchester City. Speciellt då i en match där de kommer kunna ta tag i matchen mot Borussia Dortmund. Och även trycka ner dem, och med sin solida defensiv så tror jag att de kommer äga matchen till stora delar. Det enda är väl då att Borussia Dortmund är ganska duktiga på just att kontra. De har väldigt mycket kvicka spelare som kan spela bra och kombinera för att snabbt ta sig ur press. Och det är väl det enda lilla då som talar för Borussia Dortmund. Så att jag tänker med de här kvartsfinalerna så kommer jag ge då en procentsats, vilken jag tror går vidare då. Och där tror jag att det blir då 70% i Manchester City att de går vidare och 30% i Borussia Dortmund. Och ja, det är väl där, det finns en liten chans för en skräll för Dortmunds del. Men det är framförallt då Manchester City som ska ses som den stora favoriten, tror jag i alla fall. Sedan då kvartsfinal 2 har vi mellan Bayern München och Paris Saint-Germain. Det är ju en väldigt intressant kvartsfinal med tanke på att det var förra årets final. Så då vi vet att ett av lagen kommer att åka ut här redan då i kvartsfinal, trots att de var i final förra året. Och det ska bli väldigt spännande att se hur de här två lagen har tagit sig vidare från finalen då jämfört med varandra. Vi har ju sett ett Bayern München som var extremt bra under Hansa Flick. Men sedan då efter finalen, där den nya säsongen inleddes, kanske inte var lika starka. Eller såg inte lika starka ut i alla fall i Bundesliga framförallt. Men har vi kanske sett lite starkare ut på den senaste tiden, har växt, och det är väl kanske det som det är väl kanske det de vill ha ut då, att de ska kunna växa här under våren och bli så bra som möjligt, toppa formen nu när de viktigaste matcherna kommer. Bayern München som precis då som PSG har ju ett litet problem med att de inte har dödat ligorna riktigt än, även om det kanske inte brukar vara helt klart vid den här tidpunkten, så är det ju ändå så att de båda lagen är vana vid att i alla fall ha en god marginal. PSG leder ju inte ligan och Bayern München har inte många poäng ner. Det är ju också en aspekt att ta in här. Men jag tror till slut ändå att Bayern Münchens stabilitet kommer vara lite starkare än Paris Saint-Germain som har, jag skulle ändå vilja säga den här säsongen, högre höjder men även lägre dalar. Tuchel har lämnat, Pochettino har kommit in. Inte riktigt sett någon jätteeffekt på det tränarbytet än. Men det är ju väldigt mycket stjärnor som finns i båda lagen. Så att jag tror att mycket kommer handla om vem som får ut mest i just de här matcherna. Kan en Kylian Mbappé döda ett dubbelmöte som han gjorde mot Barcelona? Det skulle definitivt kunna hända. Men även att en Lewandowski går dit och sätter tre bollar. Liksom det är väldigt svårt att avgöra. Men jag tror att det kommer vara en liten fördel åt Bayern München. Och därför sätter jag 55% av dem. 55% i PSG då. Sedan har vi då Porto mot Chelsea. Och det var, ja, det är kanske inte två lag som jag hade förväntat mig att se här om man hade tittat då framförallt på höstsäsongen. Porto, just med tanke på att det är ett lag som inte är så namnstarkt på den här, i det här stadiet i Europa.
Och det är ett lag som har sett som en underdog men den tagit sig vidare i gruppen. Och så tog sig vidare då mot Juventus, vilket var en stor skräll. Frågan är nu om de kan skrälla mot Chelsea också. För att Chelsea har varit extremt bra den senaste tiden. Under Tuchel så har de spelat 14 matcher där man har då 10 vinster. Och då man är obesegrade, så de är 4 oavgjorda också då. Men endast 2 mål insläppta. Så det är ju riktigt solid defensiv. Och det blir intressant att se hur Porto kan göra hål på Chelsea. För att de lyckades ändå göra en del mål mot Juventus. Mycket tycker jag ändå ligger lite i Juventus liksom brist på sammanhållning i laget. Och att det fanns tydliga defensiva brister här. Det är något som vi inte kommer att se här med Chelsea. Jag tror att det kommer betydligt jämnare dubbelmöte. Det är inte så att offensiven florerar för Chelsea heller. Utan det är 17 mål där på 14 gjorda matcher. Det är inte jättebra. Men målskillnaden är ändå där. Så det har ju blivit mycket, mycket poäng och mycket vinster. Men det ska bli intressant att se hur ett Chelsea tar sig an en sån här match, för de kommer ju vara de stora favoriterna här. Det var de inte mot Atletico Madrid, i alla fall inte enligt mig, och de avfärdar Atletico Madrid på ett väldigt bra sätt och kommer då in till den här matchen med den erfarenheten. Och Tuchel då kanske har fått igång, jag tycker att Werner har varit mycket bättre, jag tycker Havertz också har varit mycket bättre än honom, Ziyech är en annan spelare som jag tycker har lyft rejält också, men ingen av dem har riktigt kommit upp till den nivån vi vet de har. Det skulle kunna vara ett sånt här dubbelmöte där det verkligen släpper för dem, men eftersom Porto ändå är i det här stadiet och de är bra, så ger jag dem ändå en 30% chans att de tar sig vidare här, 70% Chelsea. Jag tror att Chelsea ändå är starka favoriter här och tror väl att i om man har spelat den här matchen, de här matcherna 10 eller 20 gånger, så hade Chelsea vunnit i alla fall en majoritet av dem. Men det är ju det som är spännande med ett dubbelmöte, det är mycket som kan hända där. Sen den sista kvartsfinalen här har vi Real Madrid och Liverpool. Och det är två lag i lite olika stadier. Jag tycker att Real Madrid har visat sig vara mycket mer stabila än vad jag tyckte de var tidigare då på säsongen. Real Madrid som gör det bra i ligan nu har ju chans att ta titeln, även om det kanske är framförallt Barcelona som utmanar Atletico Madrid i ligan då. Och gjorde en extremt bra dubbelmöte mot Atalanta. Kanske inte så på ett sätt som vi har blivit vana sig i Real Madrid de senaste åren, då de spelar extremt bra fotboll och det är liksom ett nöje att bara titta på dem. Det var kanske inte så jag skulle beskriva de här dubbelmötet, men det var väldigt, väldigt stabilt. Och Atalanta, som är extremt farligt, lyckades inte skapas jättemycket och det blev inga mål insläppta i det dubbelmötet, och Real Madrid ser väldigt stabila ut. Det gör ju verkligen inte Liverpool, även om det har ljusnat lite den senaste tiden. Liverpools dubbelmöte mot Leipzig var väldigt väl utfört och visade att det här är inte ett Liverpool som har glömt bort hur man spelar fotboll. Sen är det väl fråga då brist på energi eller brist på motivation, varför det har gått så dåligt i ligan. Men senast då en vinst då mot Wolves, så ja, det är väl dags att en sådan vinst ska vända på det. Dubbelmötet mot Leipzig visar att det finns en bra nivå här, och jag tror att det kommer vara extremt jämnt i det här mötet. Jag tror inte det kommer vara ett möte där vi, även om det kanske är ett lag som för matcherna, så tror jag inte det kommer vara så att vi kommer se ett möte som i princip dödas i första kvartsfinalen, utan det kommer nog vara ända in på slutet i det andra, det kommer vara jämnt, det tror jag i alla fall. Men jag skulle ge Real Madrid favoritlottningen här, eller favorittippningen här, så att jag ger dem 60% men Liverpool ändå 40%, för Liverpool har så mycket enskild kvalitet att även om lagbygget kanske inte sitter ihop på absolut bästa sätt just nu, så har de ändå så hög nivå på enskilda spelare att de kan såra vilket lag som helst i världen. Med mina tippningar då så kommer vi få de här semifinalerna. Då tror jag att det är med Manchester City mot Bayern München och sedan då Chelsea mot Real Madrid. Och jag tänker att det kanske inte går in lika detaljerat på de här matcherna, utan jag har tippat att Manchester City då går vidare mot Bayern München. Mycket för att Manchester City ser väldigt komplett ut. Deras defensiv är väldigt stark och deras offensiv fortsatt väldigt bra, även om det kanske inte är så extremt bra som det har varit de senaste åren. Och ett Bayern München som saknar någon nivå kanske från förra året, där det krävdes att Bayern München då skulle ta sig vidare och vinna hela trofén. De verkligen träffade rätt där. Och Manchester City har mycket erfarenhet nu av att misslyckas i Champions League. Jag tror ändå att det ger något till slut, att de känner att det här är året de verkligen kan gå hela vägen, och de borde gå hela vägen.
Och så länge Pep inte får för sig några dumma idéer att göra några konstiga formationsbyten eller sätta in spelare som inte är ordinarie som har gjort viktiga matcher i Champions League de senaste åren, så tror jag ändå Manchester City tar sig vidare här. I det andra dubbelmötet då, Chelsea mot Real Madrid, är det betydligt svårare att tippa. Jag skulle väl ändå säga att jag tror ändå favoritskapet ligger lite på Real Madrid där. Men att det nästan i princip skulle vara 50-50 på förhand. Om det inte är någon stor förändring då fram till semifinalerna. För att jag tror ändå Real Madrid med den enorma erfarenheten de har av Champions League. Den rutinen som finns. Och att till exempel en spelare som till exempel Toni Kroos och Modric tycker jag höjt sig riktigt rejält de senaste veckorna. Benzema är alltid riktigt bra klass. Chelsea har en väldigt bra stabilitet under Tuchel, men kanske inte riktigt de här spelarna som ska gå fram och avgöra sådana här matcherna. Det gäller ju då att en Werner eller Havertz eller kanske en Pulisic står från bänken, Mason Mount, eller att han är tillbaka i spel då, att Thiago Silva är tillbaka i spel för att det ska gå riktigt bra för Chelseas del. Så jag tror ändå att Real Madrid till slut då går vidare här, och då blir det en final mellan Manchester City och Real Madrid, och där har jag tippat Manchester City då som vinnare. Men ni får jättegärna kommentera vad ni tänker om min tippning, men framförallt då vill jag höra vad ni tippar det här då. Ni kan, det räcker med att tippa kvartsfinaler om ni vill och ha tid, tippa ända vägen till vinnaren då Champions League. Så tänker jag att jag följer upp detta inför semifinalerna då och ser hur mycket rätt jag hade, eller om jag kanske hade alla fel. Men tack så mycket för att ni tittat på den här videon då. Glöm inte att vi har gjort då den här giveawayen på Allsvenskan, tippar Allsvenskan 2021. Det finns en länk i beskrivningen. Delta där, missa inte chansen att, få, att vinna en matchtröja. Så ses vi då i en ny video snart igen. Hej då!